Till Maria kyrkan och den här söndagen som heter Sexagesima. Nu var det ju ett sånt här ord som bara används i kyrkan igen, Sexagesima. Men det är inte krångligare än att vi nu befinner oss ungefär 60 dagar före påsk. Temat för den här söndagen är det levande ordet. Och ord, det undgår ju ingen av oss. Det finns runt omkring oss precis hela tiden. Både det skrivna ordet och det talade ordet. Britt Inge, vad är levande ord för dig? Ja, levande ord. Hur vi påverkar varann med språket. Jag tänker att jag kan tända ett ljus i dig. Genom att säga vilken fin kofta du har. Svårare är det inte, tänker jag. Ja. Du menar alltså att ordet, påverkan som ordet har, det liksom väcker ljuset i oss. Ja. Du har ju varit lärare under ganska lång tid. Och både lärt barn att skriva och läsa och förmedlat ord på olika sätt. Är det någonting du tänker på som du har lärt dig under din lärartid? Ja, det har ju handlat väldigt mycket om ord och språk. Och särskilda ögonblick som när ett barn, det går upp för ett barn att det är så här det går till att läsa. Det är som, ja, holy moment. Då får barnet tillgång till en helt ny värld med undervisning, med nöje och känslor. Möta människor på andra ställen genom den porten som öppnas för barnet då. I en klass behöver man ju prata väldigt mycket med varandra om det händer saker, man missförstår varandra eller så. Och hur gjorde vi om vi inte kunde använda ordet som har liv, tycker jag. Mm. Och det är ju vårt sätt att överhuvudtaget ha kommunikation med varandra. Men det här med Bibelns ord och det som vi brukar kalla för Guds ord. Vad tänker du på där? Jag tänker på hur Bibelns ord kom till mig när jag var barn. Det var mamma som satte sig med stickningen när vi var lagda i våra små soffor där vi låg två och två. Och hon berättade det så att man lärde sig de här berättelserna. Vad det betyder nu är ju när i förtvivlans stund så är det ju inte orden det handlar om, utan då har jag upplevt att då är jag buren. Som en botten. Det går inte att falla djupare än man faller till Gud.
Jag har ju lite samma erfarenhet från min barndom. Min mamma var duktig berättare och berättade bibelberättelserna för mig. Och jag har tänkt på vilken stor betydelse det hade. För det innebär ju att jag egentligen hela mitt liv har... så har bibelordet varit levande för mig. Jag har fått det på ett sätt och ett språk som gjorde att jag kunde ta till mig det. Och därför så har Bibeln alltid varit en intressant bok. Den hjälper mig att tolka livet. Förutom att den här söndagen kallas för sexagesima så firar vi också reformationsdagen den här dagen. Och där, just i reformationen, tänker jag, det måste ha blivit en väldigt stor förändring med möjligheten att ta till sig Guds ord. Innan så hade man i kyrkan aldrig läst Bibeln på svenska, för den fanns inte. Men Martin Luther tyckte att alla skulle kunna ta del av bibelordet. Så att det skulle översättas på så många språk som möjligt. Och 1541 så kom den första svenska bibeln som kallas för Gustav Vasa bibel. Nya testamentet hade funnits innan, men nu var det hela bibeln. Jag tänker, så otroligt annorlunda det måste ha blivit. Att gå till kyrkan och förstå vad man läser. Att man kan faktiskt få det på sitt eget språk. Att få Bibeln på ett språk som man förstår, det är ett måste. Då handlar det inte bara om det språk som man har som modersmål, utan också att man får en översättning som är tillämpbar i den tid man lever. Och bibelordet, det måste tolkas och omsättas i varje ny tid och av varje människa för att det ska bli ett levande ord. Jag har ibland sagt att Bibeln det är ett kärleksbrev från Gud. Orden i den här boken är faktiskt riktade till dig och mig. Och orden vill förmedla Guds kärlek till oss och ge oss vägledning och stöd under vår livsvandring. Och det budskapet borde ju ingen missa. Guds ord är mäktiga, så mäktiga att de skapade och upprätthåller världen. Och en av dagens texter handlar om det. Och jag tänkte få läsa den, det är Psaltaren, den 33:e psalmen. Och där står det så här. Herrens ord är att lita på. Han handlar alltid trofast. Rätt och rättfärdighet älskar han. Herrens kärlek fyller hela jorden. Genom Herrens ord blev himlen till och rymdens här på hans befallning. Som i en lägel samlade han havet och lade djupens vatten i säkert förvar. Må hela jorden bäva inför Herren, alla som bor där frukta honom. Han talade och allt blev till. Han befallde och det skedde. Låt oss be. Gud, låt ditt ord tala till oss. Gör oss lyhörda och öppna. Och låt ordet få betydelse i våra liv. I Jesu namn. Amen.